Hej allesammans och välkommen till en ny video. Idag ska vi göra ett full face med Idun Minerals. Och Idun Minerals är ju alltså ett svenskt sminkmärke som verkligen har gjort en rebrand och släppt så sjukt mycket bra grejer typ sedan, jag vet inte, 2 eller 3 år tillbaka. De har alltid varit bra, men nu känns det som att de har hittat liksom de där produkterna, du vet, som bara suger in en. Och ni vet säkert vad jag menar. Det här är ju min favoritmaskara, jag tror nog. Det här är alltså Idun Minerals vatten volym 38 grader, det är alltså 38 grader mascara. Och skin tinten är ju på riktigt en av de bästa av de 100 jag har testat. För det är verkligen en sann skin tint. Vi ska givetvis prata mer om de här produkterna när vi kommer dit. Men idag ska vi alltså göra ett full face Idun Minerals och jag är väldigt taggad. Jag ska också berätta en annan sak, och det är, jag har redan spelat in den här videon en gång. Och varför tänker ni, Maggisen, du har inte spelat in saker 2 gånger? Nej, det behöver jag inte, men jag spelade in, jag hade inspelningsmaraton här. För att när ni ser den här videon så är jag antagligen iväg på en jobbgrej en hel vecka. Jag tror att det är då ungefär, och jag fuckade upp ljudet. Så, låt oss se om vi kan re ut det här en gång till. Om ni undrar varför jag är blöt i håret förresten, så har jag, jag ska spela in en recension på Air Street ifrån Dyson efter den här videon, så jag har precis duschat håret. Så att om ni vill se den videon så finns den redan på min YouTube-kanal. Nu hörni, så hoppar vi in och ska börja testa. Nej, jag har testat allt det här, inget av det här är nytt. Jag har en ny sak i, eller jag har tänkt att 2 nya saker i ny färg. Men de är inte nya annars, om ni förstår. Snyggt, nu hoppar vi in och kör ett full face med det absolut bästa ifrån Idun Minerals. Håll i er. Okej, så det enda jag har på mitt ansikte är lite ansiktskräm för en liten stund sedan när jag gick upp. Och vi ska börja med en av de produkterna som är en av de nyare ifrån Idun Minerals och som jag verkligen tycker om. Det här är deras solsken. Det fulla namnet är Ultra Light Daily Face Cream för alla hudtyper. Det heter Solsken SPF 50. Och det här är helt enkelt deras SPF 50. Och den här är enormt, enormt fin. Alltså, jag använder solskydd varje dag, året runt, och det här är ett jättefint alternativ. Det här är verkligen en återfuktande och härlig, ett härligt solskydd utan att vara ner sådär dunderfet. Man får en skön lyster i huden, men man känner sig inte nödvändigtvis, ni vet, sådär, oh wow, det är så flötigt, liksom. Den diskussionen behöver man inte ha när man har den här produkten. Det här tycker jag är Idun Minerals bästa hudvårdsprodukt. De har haft en del hudvård innan. Jag vet inte riktigt hur det ser ut i sortimentet nu. Jag känner att jag kan säga någonting fel när det kommer till det där, så jag känner att jag inte lägger mig i det. Men av den hudvården jag har testat genom åren, och det är lite grann, inga överdrivna mängder, så är det här lätt den bästa av dem. Det är ett jättetrevligt solskydd som jag säger skulle passa ungefär de flesta, i alla fall så här på vinterhalvåret. Det kan vara så att den är lite väl återfuktande och flötig för en oljig hudtyp på typ sommaren. Men den är jättefin under smink, och jag som är väldigt torr upplever ofta att jag är väldigt torr så här, ni vet, på runt munnen och runt näsan och här emellan. Alltså där man rör sig mest liksom, där det är mest movements i ansiktet. Och jag upplever inte att jag blir det alls med den här. Den är så himlans trevlig. Älskar, älskar, älskar. Jag kommer göra basen först idag, av den enkla anledningen att jag ska inte göra så jättemycket ögonskugga. För är det någonting med Idun Minerals, är det kanske att deras ögonskuggsformula inte riktigt är för mig. Den är inte dålig, jag ska prata om det sen, men jag föredrar, alltså den här är jättefin, men ja, vi kommer till ögonen, men därför kommer jag göra basen först idag. Och de har lite olika alternativ på bas. Jag har 3 stycken bastäckande produkter som jag ska prata om. Och jag tänkte faktiskt börja med concealer idag, av den enkla anledningen att jag kör lite underpainting. Jag har 2 stycken färger. Det här är deras, jag vet inte exakt vad produkten heter, för att det står inte på. Jo, Duo Concealer står det på, heter de här, och det, jag har i 2 färger. Den ljusare här heter Caprifol och den andra heter Strandgyllen. Det är 20 och 24. Och jag har använt, som ni ser, mest den ljusare. Och det här är en kak concealer, eller vad man ska säga, som är super trevlig på alla sätt och vis. Återfuktande, hög täckning, alltså verkligen svinbra på alla sätt och vis. Det enda som jag kan säga är att om du vill använda den här så måste du sätta den, alltså du måste ha ett setting powder uppe på.
För att annars så kommer den att lägga sig fina linjer. Enda gången du kan komma undan med att inte använda det, det är om du lägger super lite på egen hand utan till exempel foundation eller tint eller så på hela ansiktet. Jag kan också säga att om du vill spot-concealer lite grann under mineral foundation, så går den här ett super bra alternativ. Bara för typ så här, alltså nu har jag en liten, jag vet inte vad som har hänt, jag tror jag har fått en smäll av min hund faktiskt. Jag har ju lite, jag vet inte om ni ser det, men jag är lite svullen och så här. Jag tror att jag har, han sover bredvid mig i sängen, så jag tror att jag har fått en tass så. Ja men du vet, lite sådana här smågrejer, att om, eller jag som har ganska mycket rådad så här. Hade jag velat gå till jobbet eller whatever, så hade jag kanske velat täcka lite under, jag vet inte. Jag har i alla fall två färger, jag har använt Caprifol hela vintern, men jag kommer använda den mörkare som heter Strandgyllen idag, för att jag har fortfarande lite solbränna. Nu ser ni kanske inte det, men jag har det, jag luras inte, jag lovar. Kom från Bali. Det här är en supertrevlig concealer. Jag kommer använda Idun Mineral som har fyra verktyg. Vanligtvis använder jag bara borsta en gång, men jag hade redan använt den här veckan, så jag körde bara av dem lite snabbt med sprit, så att de är lite renare. Men jag har använt dem här en gång den här veckan i alla fall. Det här är deras fyra nya penslar. De släpptes någon gång innan jul tror jag, och sen har de legat här i en låda och jag har tänkt, jag ska testa dem snart. De har en lite tätare, eller väldigt tät foundationborste, en väldigt mjuk och fluffig, den här kommer jag använda till bland annat rouge och highlighter och så. En som är tät men längre än den här, och sen en concealerborste. Och jag kommer prata mer om penslarna sen, men jag kommer alltså använda concealerborsten, och den är så bra i formen. Alltså enormt bra i formen. Jag gillar den starkt. Jag kommer använda den ljusare i den här duon, den tror jag kommer bli bra. Och jag kommer framförallt, jag hade kunnat blanda lite av den mörkare faktiskt. Jag kommer framförallt lägga här under ögonen och lite här precis i min vrå. Jag vill inte ha för mycket av den här på mitt lock, för att jag har insett att den här inte går svinbra ihop med den kajalpennan som jag sen ska lägga på ett ganska stort område. Nu ska vi se. Så där någonting. Och det absolut finaste sättet att använda den här, om ni ska använda den här utan någon foundation eller skin tint eller så, så är det absolut att värma upp den i huden med ett finger. Det här hade jag ju då inte kunnat göra om jag hade haft naglar. Men nu har jag ju inte det. Eller naglar har jag, men jag har inga gelénaglar. Så nu kan jag, gud, när ska jag sluta tjata om det. Men det är en big deal för mig, hörni. Behöver inte slå er själva. Gumman, man försöker bara väcka upp sig själv. Och vill man då till exempel täcka en sån här till exempel, så funkar det också jättebra. Speciellt om du ska ha under ett annat lager, så funkar det riktigt bra. Hade jag inget annat jag kunde demonstrera på? Kanske är lite extra röd här. Men då, den här är i alla fall supertrevlig. Superenkel att jobba in. Har du en riktigt bra färg, vilket jag tycker att den här är på mig, då syns den väldigt, väldigt lite. Nu är jag inte typen som småsminkar sig, alltså sminkar mig lite grann, utan sminkar jag mig så sminkar jag mig, annars så är jag bara alltså hel och ren förhoppningsvis. Den här är i alla fall supertrevlig. Kul att det är en duo, och det är bra att ha en lite ljusare och lite mörkare beroende på vad man vill täcka eller ha under ögonen och så. Men den är super fin på eget hand. Men om ni ska ha lite större mängd av det eller med en annan produkt, så se till att bara sätta den efteråt. Vi har två stycken baser ifrån Idun Mineral som är värda att ta upp. Skin tinten har ni sett på min YouTube-kanal, Instagram, TikTok, det känns så miljoner gånger. Det här är en av mina mest använda skin tint, och det här är en av de bästa på marknaden i just skin tint. Det är alltså färgade dagkräm. Och varför? Jo, för att den är verkligen hudvårdande, samtidigt som den täcker lite grann. Otroligt trevlig produkt. Det enda negativa som jag egentligen har att säga om den här är att jag har färgen Gamla Stan Light. Och när jag köpte den här i alla fall, eller jag har köpt den flera gånger, så har det här varit den ljusaste färgen. Jag tror att det här fortfarande är den ljusaste färgen. Och när jag är som allra ljusast, alltså vi snackar precis, du vet, i peak januari liksom, vi har inte sett solen på 3 månader, bara, I don't know what the sun is, då är den här för mörk,
förlåt, då är den här för mörk för mig. Och det är synd, nu när jag har varit lite utomlands på Shopaloppa så funkar den bra. Den andra produkten som är värd att diskuteras är deras mineralfoundation. Idun är ju just det, Idun Minerals. Deras produkter är mineralbaserade, till exempel den här heter Moisturizing Mineral Skin Tint. Det är därför den är så fin på huden. Jag är ganska säker på att det här solskyddet är ett mineralbaserat, eller? Men allting är i alla fall mineral, som till exempel highlighting powder som vi ska använda sen heter liksom, det står highly purified mineraler. Så att developed by Swedish scientists, that's super fancy. Men hur som helst så är ju Idun Mineral ett mineralbaserat märke, och det är värt att komma ihåg det. Väldigt många människor, speciellt om du har känsligare hud eller så, kommer att älska mineralsmink. Några andra populära mineralsmink är typ Pure eller Bare Minerals givetvis. Men spontant när det kommer till de här mineralfoundations, och jag har varit en vansinnig användare av mineralsmink, så tycker jag jättemycket om Iduns variant. De har bytt förpackning några gånger genom åren, men den är bara så bra. Förpackning, eller innehållet är bara så himla bra. Verkligen älskar. Och jag ska visa er strax, för jag ska använda den. Jag ska köra lite skin tint först. Man behöver inte använda dem ihop, för jag skulle faktiskt inte rekommendera att använda dem ihop. Men jag ska visa ändå, för jag kan inte låta bli. Det här är i alla fall skin tint ändå. Och det här är verkligen, det här är, förutom mascaran ifrån vatten, så är det här Idun Minerals bästa produkt genom tiderna. Jag kommer använda den här väldigt hårt packade kabuki-penseln. Någonting som jag har tänkt på är att det står inga nummer och ingenting på de här penslarna. Det gillar inte jag, för att jag kan inte, även, alltså, säg, skit i hela influencer-grejen. Säg att du sitter hemma hos din kompis och ni sminkar in för att ni ska gå ut, och sen så frågar du bara, gud, kan jag få låna en pensel av dig? Absolut. Och sen så säger du, gud vilken bra pensel, vilken ska jag köpa? Och du säger, det är Idun Minerals. Och sen kommer du in i butiken och så står, du vet, två veckor senare, och så finns det två stycken som ser ut så här. Vilken väljer du? Inte helt lätt. Och därför så är det lite problematiskt tycker jag att inte ha ett nummer på. Det stod på kartongen, de har också ett namn och så, men ingenting på själva penslarna. Det hoppas jag verkligen att de uppdaterar senare. Speciellt eftersom de redan har instämpat alltså Idun Minerals på penseln. Svinfina färger, jag kan säga att de matchat upp settingsprayen som är en av Iduns bästa produkter också. Men den här är så himla trevlig. Den har legat i min låda så länge, och jag har haft såhär bara, jag ska göra en Idun reel, eller jag ska göra det snart. Och sen har det liksom inte blivit av. Whoop! Jag slängde iväg den på golvet. Sen har det liksom aldrig bara blivit av, och jag kan inte säga varför. Det kommer alltid så himla mycket hela tiden. Det finns alltid så himla mycket att filma. Men nu bara kände jag, nu har Idun killed it for the longest time, och jag har använt deras grejer varje dag. Så nu jävlar, tänkte jag, nu kör vi. Det här tror jag är min favorit utav de fyra penslarna som de har släppt. De har andra penslar också som är svarta, som de har haft i ganska många år. Jag gissar att de är på väg ut, och att det här är deras nya standard. Och det är jag glad över. De gamla var ganska bulkiga och så. Trevliga penslar så, men ganska bulkiga, vilket jag inte älskade direkt. Bara för att jag brukar prata om det när vi pratar om penslar också. De är ganska korta, men jag har faktiskt inget problem med det med de här. De sitter fint i handen, de är inte för tunga, de är inte för lätta. De är jättefint utformade, och jag gillar hur, som sagt, concealerpenseln har ju sett ut, men jag gillar liksom penslarna de har valt. Den enda jag skulle byta ut är den här, och det är bara för personlig användning. Dock så behöver man ju typ den här till mineralfoundation som jag strax ska visa er, så att den är bra. Jag hade bara kanske lagt till då, säg någonting ungefär i den här storleken eller lite större, så här fluffig. För att som ni kommer märka sen på typ bronsesteget, så kommer jag behöva ha något annat. Här ser ni också hur otroligt fin skintinten är. Jag vill också säga det att SPF 50 under är väldigt lystrig. Inte jätteoljig, men den är rätt lystrig. Och i det här ljuset, alltså jag har tre starka lampor framför mig, så tror jag att ni, vad ska man säga, jag tror att ni känner såhär bara wow vad hon är lystrig. Och jag bara yeah. Nej men alltså den är absolut lystrig, den blir lite mindre lystrig när den är på sin egen, liksom, on its own time så att säga. Men den är superfin, alltså verkligen, jag kan inte, I can't stress enough. När det kommer till setting powder hos Idun Minerals, alltså ett rent och skärt, hej jag ska sätta ner min foundation så det håller hela dagen puder, så tycker jag inte att de är så bra. Där tycker jag att de har lite att jobba på, eller ganska mycket att jobba på om jag ska vara ärlig. Antingen så har de varit för lystriga, eller så har de varit
inte satt ner sminket tillräckligt och så. Jag gissar att de precis, för att jag har inte sett några setting powder i de här nya förpackningarna som jag ska prata lite mer om sen. Så jag vet inte om de bara inte har kommit dit än. Det är väldigt dyrt att göra om förpackningar och omformulera och sånt. Och man måste också sälja slut på gammal stock och så. Förstår alla de där grejerna. Men önskar verkligen ett bättre setting powder som jag gillar. Så jag kommer inte använda något här och nu. Däremot så vill jag prata lite om mineralfoundationen till. Jag vill säga det att man kan använda mineralfoundation uppe på smink. Jag tänkte att jag skulle demonstrera den här produkten utan att göra det. Varför då? För det här är viktigt. Jag får mycket frågor om mineralprodukter och det är också för att i många år så har jag använt väldigt, väldigt mycket mineralprodukter. Det går otroligt, otroligt snabbt med mineralfoundation. Det passar alla hudtyper. Alltså nu snackar vi superoljiga, supertorra. Det här är inte en traditionell puderprodukt som kommer få torra människor att se torrare, oljigare människor. Du vet, alltså förstår du, kakiga liksom. Utan det här mineralprodukter, speciellt mineralfoundation, är en helt different breed. Det viktigaste när man väljer borste, för här är det bara borste som gäller. Det finns inte händer, det finns inte du vet, puff, svamp. Det är borste som gäller. Det går att använda massor av olika penslar. Desto fluffigare de är, desto mindre täckning kommer ni få. Den här penseln är fluffigare än den där kabuki-borsten, men den är inte fluffig. Förstår ni vad jag menar? Personligen här har jag också använt en större. Idun Minerals brukar ha en större i typ den här densiteten som jag har använt förut hur mycket som helst. Jag tror tyvärr inte att jag har den kvar, för att jag använder inte så mycket mineralfoundation längre. Och varför vet jag inte. Jag tror att det är för att jag använder så otroligt mycket krämprodukter. Och man kan använda krämprodukter tillsammans med mineralfoundation, men jag tror bara inte att man gör det. Hur som helst då, man häller ut lite i locket eller tar direkt ifrån den här lilla chambern. Oavsett så behöver du en yta. Och det man gör är att man dippar så att hela toppen är fylld med mineralfoundation. Sen jobbar du in i penseln. Det är ett absolut måste. Inget annat funkar. Och sen så börjar du, jag tror att jag kanske visar på min hand för att jag behöver ingen täckning i ansiktet. Man duttar lite och så börjar man och swirla. Man kan inte göra så här. Man kan inte göra dutt bara som en foundation. Mineralfoundation är gjort för att jobbas ner i dina porer. Och då tänker ni, men vi vill inte ha massa skit i porerna. Det är klart att ni vill. Det är smink, det går inte igenom speciellt långt. Men ni vill inte att smink ska ligga på liksom ytan utav ert ansikte. Då sitter det inte kvar, det smetar av sig. Och en mineralfoundation som är rätt korrekt applicerad sitter på mig, alltså speciellt den här från Idun Mineral, sitter alltså på mig. Om jag börjar jobba på morgonen, säg 8 på morgonen, går direkt från jobbet till ett social call och jag kommer hem vid klockan 23, så sitter fortfarande mineralfoundation perfektion, förutsatt att jag inte har gnuggat på ansiktet. Hur som helst, dutta, jobba in överallt. Det går på ögon, det går över läppar, det går överallt. Det enda nackdelen med en mineralfoundation för mig är att det går, numera så kanske det går lite grann, men regeln är att det inte går med krämprodukter ovanpå. Vi pratar flytande rouge, highlighter, bronzer, alla de här krämprodukterna som är otroligt, otroligt. Jag måste klia här, jag får ta en foundationborsten. Det är så gammalt att man kliar med borstarna. Nej men alltså att det är svårt när det är så trendigt med krämprodukter. Om du är typen som fortfarande gillar puder, bronzer, rouge, highlighter, för ni är fortfarande i majoritet bubbisar, då är mineralfoundation helt rätt för dig. Och den här från Idun Minerals är kanske den bästa på marknaden. Jag vill säga att jag verkligen, verkligen, verkligen tycker om till exempel Bare Minerals variant, men den sitter bättre på mig. Och den här har en mer naturlig lyster. Jag tycker Bare Minerals ibland kan bli lite glittrig, och det säger inte jag såhär kan inte tänka mig att använda den, för det kan jag. Men den här från Idun Minerals är sjukt fin. Men som ni ser så väljer jag också den här typen av skin tint, för att jag gillar den här looken. Och nu ska jag ändå använda puderprodukter över, så att jag hade kunnat använda mineralfoundationen. Men den här är ljuvlig. Det jag ska göra nu är bara att sätta mitt ansikte framförallt runt ögonpartiet, för att jag ska ha kajalpenna och så där. Det kommer bara blanda ihop med concealern annars. Jag kommer ta LO Cosmetics Infinity Filter och bara sätta där runt. Och det gör jag med en puff. Och återigen, det är bara för att jag gillar inte Idun Mineral Setting Powder. Sen så ska vi fortsätta. Jag är ju inte klar med basen än, men
Men jag vill så gärna göra ögonen. Det var någon som faktiskt bad om den här looken och jag var så taggad. Det var någon som skickade en så jävla sjuk inspo bild och då tänkte jag direkt att jag vet vilka produkter jag kan använda till det där. Och direkt så landade det då på Idun. Det passade ju helt perfekt. Det här är ju min favoritmascara. Punkt. Jag har pratat om det innan. För er som inte har hört mig prata om den här mascaran, where have you been guys? Det här är enligt mig det bästa på det bästa av det bästa. Så här ser den ut. Det här är en så kallad 38 gradig mascara. Och då tänker ni, vad fan är en 38 gradig mascara, Margareta? Make it make sense. Och jag ska make it make sense for you guys. Det här är alltså en mascara som enkelt tvättas av med hjälp av varmt vatten, alltså 38 grader eller mer. Och vad man gör är man bara tar lite vatten och sen så bara försiktigt masserar man den, kommer av i stora klumpar, det bara sveper av fransen. Den här typen av formula har tidigare Sensai varit ledande med. De har en 38 grader mascara som alla älskar. Och det finns numera, till exempel har Beauty Act släppt flera stycken 38 gradiga mascaror och så vidare. Men det här är den bästa. Få mina fransar att se flawless ut. Och jag älskar den här. Jag tror inte att ni förstår hur mycket jag älskar den här. Med det sagt så ska jag ta upp det som jag tappade på golvet. För du vet att jag tappar saker på golvet 600 gånger om dagen. Idag ska vi använda blått. Och vad passar då bättre än att använda, bara bing, bara bong, en blå mascara. Jag har som sagt redan gjort den här looken en gång, så nu vet jag att den blåa, för jag hade den på mig också hela dagen när jag spelade in den första svängen. Nu vet jag att den blåa formulan på den här mascaran är precis lika bra och håller precis lika fint som den svarta. Ärligt talat kanske till och med finare. Älskar, älskar. Och idag ska vi alltså göra en look. Och jag har då satt allting här med det där settingpadet som jag pratade om. Och jag ska börja med att göra någonting annat. Det här är nämligen en annan produkt. De här tre produkterna jag visade nu är de enda produkterna vi ska använda för ögonen. Det här är en annan produkt som jag absolut avgudar utav Idun Minerals. De borde göra fler färger utav den här. Look at me. Ni borde göra fler färger. Det här är eyeshadow i färgen snöflinga. Och det här är en sån här produkt som bara ger ett lite skimmer, den har som en transparent bas. Och i julas och nyår och så gjorde jag flera stycken looks med den här på min Instagram. Och jag älskar den här. Vad ska jag göra nu då? Först och främst, så över en satt bas, i det här fallet då lite skin tint bara, så bara klappar jag på jättelite på det rörliga locket. Jag älskar att inte ha några naglar när man sminkar sig, det är så behagligt. Okej, då gör man bara så här. Klipper det kloppar det. Vad har hänt med min hand? Klipper det kloppar det lite grann över mina små lock. Återigen, det ska bara vara för att allt ska smita ihop med mitt ansikte lite bättre. Man kan packa på den här mycket mer om man vill, men jag vill bara ha the most subtle of shimmer. Och det här är verkligen en av mina absoluta favoriter. Bara för det jag använde den här igår eller här om dagen. Det här är Isadoras lite liknande. Om ni har sett mig prata om den här istället. Det här är Peachy Diamonds i pearly formulan ifrån Isadora, och det här är lite samma vibe. Det här är obviously två väldigt olika färger, men om ni har gillat någon av dem så kommer ni gilla den andra, I can promise you. Okej, det här är alltså the star of the show. Det är en jätteblå eyeliner. Som ni ser så har jag använt den här, men när jag gjorde den här videon då häromdagen, så var det här första gången jag använde den blåa. De här har fler färger, brun, svart och så vidare. De är enormt fina, jag har använt dem flera gånger. Men den blåa var ny för mig. Och I will use it again today. Nu vet jag redan att den är nice. Det jag har liksom önskan, eller om man ska säga, för den här är ju att den hade lite mer pigment. För den är inte alltid jättepigmenterad. Nu ska vi se här. Fattar inte vad jag ska puffen, är jag helt idag eller? Oh, jag får göra utan en gång, där ska jag ha den. Snälla, gumman är trött. Det jag börjar med är att jobba den fram och tillbaka så långt ner längs min fransrad som det bara går. Och det här behöver inte vara perfekt, för vi ska jobba ut den här lite grann. Jag ska säga det att på andra sidan, jag vet inte om ni ser det här när jag ska visa strax, så finns det en liten applikator. Och den applikatorn går liksom att sudda med. Älskar inte det. Jag kommer använda en pensel. Jag hade en här, undrar om den ligger kvar här från the other day. Men jag har väl redan lagt dem i. Jo! Gud vilket flyt. Den här penseln använde jag häromdagen till det här.
Och jag ska då använda den för att sota med. Placka på, det behöver inte vara perfekt. Sen tar jag då lite produkt på en ganska hård pensel. Så att det liksom suddar och inte bländar. Det är lite skillnad på det. Den här kajalen, de svarta och de bruna och allting, den här formulan är relativt lätt att sudda. Men man måste vara också relativt snabb. För om du inte är det, då kommer den att fästa. Det är det som gör för övrigt att den håller hela dagen. Att den kommer att torka ner och fästa. Och sen flyttar den sig inte. Och det är ju svintrevligt när dagen sen sker. Jag målar hela tiden lite på penseln om ni inte ser det. Det gör ni nog inte för att jag gjorde det knätt typ, för jag är puckad. Man, du vet, man ser lite, det ser lite cray cray ut nu, men det kommer att bli bra, jag lovar. Det blev så bra häromdagen. Och sen så lägger jag också lite grann under ögat. Ungefär en tredjedel eller så in. Samma sak igen. Blendy blendy. Och sen så, det här kommer inte jag kunna göra när jag pratar, men jag tar puffen bara här och lägger ner lite grann. Och sen lägger jag den på vattenlinjen. Just nu så ser jag inte vad jag gör, för jag är så långt ifrån spegeln. Och jag har bara två händer, så jag kan inte hålla fram en spegel. Men det jag helt enkelt gör är att måla i ögat hela vägen. Okej, man ser faktiskt lite galen ut nu. Och då säger jag ändå relativt lite. Men jag tror att det kommer att bli superbra även idag. Jag gör samma sak en gång till. Som sagt, man får jobba lite i sektioner. Måla, blända, måla lite till och så. Jag önskar någonstans att den var lite mer pigmenterad. Men de svarta och bruna har jag inte haft några problem med det. Men jag önskar att den var lite mer pigmenterad. Dock är färgen den perfekta blåa typ. Och jag kan säga med glädje att mascaran är precis samma typ av blå. Vilket jag älskar. Men jag gör det andra. Och sen så går vi vidare. Jag tycker typ att den här looken blev lite bättre omgång nummer två, för att jag visste typ hur pigmenterad och inte den var, så jag bländade liksom lite mindre. Men jag vet inte om jag ser galen ut eller om det ser bra ut, men jag tycker att det ser bra ut. Som sagt, ni kommer gilla looken när det är färdigt, jag lovar. Nu tar jag bara en fransbejare. Jag hittar inte min favorit, jag undrar vem fan som har snott den då. Eller så är det jag som har lagt den någonstans, men jag fransbejar i alla fall järnet ur mina fransar. Jag kan inte ha lösögonfransar som ni vet att jag älskar när jag har blå mascara. Så jag böjer hjärnet av dem. Om jag ska vara helt ärlig så finns det inte så jättemycket att böja. För att jag har i stort sett obefintliga små fransar. Nu drog den av lite eyeliner. Den hade kanske inte riktigt, oj. Den hade kanske inte riktigt torkat ner 100% än. That is beautiful mascara. Det här är alltså den blåa mascaran. Och kolla vad blå den är. Och har jag inte hittat en tröja som är den perfekta blåa eller? You better believe. Nu kör vi mascara så ska ni få se hur coolt det här blir. Tack snälla för till personen som sa att jag skulle göra det här. Samma tips varje gång när ni använder mascara. Titta ner i en spegel. Det gör hela situationen mycket enklare. Det blir mycket mindre kladdigt då. Dock vill jag säga att den här mascaran, eftersom den torkar typ i... ska man säga klump eller så, för att det är en 38 grader mascara, så är den här väldigt lätt att få bort från huden, alltså även den svarta. That is blue, någonting som jag direkt tänker på. Du vet, ögonen är så himla smarta grejer, eller hjärnan är så himla smart, att när du har mascara eller fransar eller så, då liksom rensar den bort så att du inte går runt och ser det. Men nu när man har blått och det är någonting annorlunda mot vad man brukar ha, då ser jag en rim av blått så här. Och det är faktiskt bra jävla konstigt, om jag får säga så själv. Men det här är alltså ögonlucken och jag älskar det. Jag vill jättegärna höra vad ni tycker om den här blåa lucken nere i kommentarsfältet. Men nu ska vi fortsätta med basen. En av Ido Minerals nyheter, eller vad de har gjort med sitt sortiment på senaste, är att byta ut sina puderförpackningar till de här. Just det här är bronsen då, det är deras bronsfri sommardröm. Och de ser alltså ut som, jag vet inte, pappers... blotting papers förpackningar typ. Den tar slut här så man kan inte dra ut den. Man kan också trycka fingret här igenom, puff, så att man kan ploppa ut den här pärnen. Och den här är 100% återvinningsbar. Och den här pärnen som är inuti den här, alltså där skuggan ligger i, är ju också det givetvis. Den går ju att återvinna i typ så här, ni vet, där man lägger konservburkar och sånt liksom. Viktigast är bara att den är tom om ni lägger den där. Och det här är ett helt fantastiskt koncept tycker jag. Jag är den första som var en hater och bara, vad är det här för pappers? Men ju mer jag har använt de här så tycker jag jättemycket om dem. Jag kan också säga att några av de här bronsen har jag köpt en ny färg relativt nyligen, kanske i höstas. Men
Nu ska vi se här, till exempel havtorn då, som är min favoritfärg på rouge, har jag använt ganska mycket och det syns inte. Jag har haft dem i necessärer, jag har haft dem i min sminkkollektion, jag har haft dem drällande här på bordet och förpackningarna håller och det gör mig väldigt, väldigt, väldigt glad. För er som inte vet, det är Midon Minerals produkter heller, så är ju de, det är ett svenskt märke, de är också veganska allihopa. De är också 100% vad heter det, typ såhär auktoriserade veganska, eller vad man ska säga, från djurets rätt. Alltså att inga djur skadas i någon typ av produktion, vilket jag tycker är såklart jätteimponerande. Det borde vara en standard som alla företag såklart följer och jag tycker att det är jävligt nice. Och jag gillar inte att slänga mig typ så här clean makeup eller rent eller inte giftigt eller bla bla bla, för att det är inte så det funkar. Hade det varit giftigt, vi hade fått cancer, you name it, så hade det inte varit godkänt. EU har en otroligt hög standard på att förbjuda ämnen som inte är godkända och så vidare. Med det sagt så vill jag säga att jag tycker om att ingredienslistorna på de här produkterna är små. Eller de är korta, de är enkla att läsa ut för om man tycker att det liksom är roligt att göra det. Och ja, nej men jag gillar allting som är med det här och mineralsmink är just mineralsmink. Det är väldigt tydligt att se på ingredienslistan att det är just mineraler. När vi nu pratar då om borstarna tidigare, det här är väl den borsten som jag gissar att de tänker till typ bronzer och så. I'm not going to use that. Den här använde jag häromdagen när jag spelade in den här. Det här är alltså Flairs stora fluffiga hippie hippie. Det är den här typen av fluffig som jag behöver personligen för en bronzer. Den behöver inte vara så här stor, men den behöver vara fluffig. Jag kan inte lägga en puderbronzer med en icke fluffig pensel. Alltså I won't do it. Det är en katastrof waiting to happen. Det blir för mycket produkt, det är risk att det blir fläckigt. De här produkterna är så fina. Det här är en matt bronzer. Jag har som sagt det för en sommardröm, om jag inte sa det innan, jag tyckte att jag sa det, men det här är en matt bronzer som inte är matt matt, förstår ni. Den är ja men den har en lyster i sig, det är väldigt typiskt typ av lyster som mineralprodukter har. Och det är liksom across the board alltså för alla mineralprodukter, men framförallt alla Idos produkter. Det är en fin lyster i, som en schysst lyster som inte liksom får den att se död ut, men inte heller diskokula. Jag gillar det verkligen. Och bronsen är jättefin, jag önskar att de hade lite andra toner än vad de har. Just för att ingen av tonerna på bronser är perfekta för mig. För att jag hade en annan innan som jag nu har tappat namnet på, använde en hel del, men det var alltid något som var lite off. Och då köpte jag den här istället och tänkte att det här var bättre, men det är någonting som är lite off tyvärr i den här också. Den är bra, jag tycker inte att det ser smutsigt eller så ut, men om jag har fel bas eller någonting så ser jag väldigt enkelt smutsig ut i den, vilket jag tycker är synd. Havtorn är en av mina favoritblush genom tiderna. Det här är en så himla fin blush, jag använder den till den här lite fluffigare, mindre penseln. Den är också mycket mer pigmenterad än vad man tror att den är när man ser den i pannan. Jag är väldigt, väldigt blek, absolut, men den är helt enkelt mer pigmenterad än vad man tror. Och den här är också så fin, blända jättefint. Jag vill bara ha den stora fluffiga, bara för att blända ihop allting. Superfin blend, samma sak där som jag pratade om skimret. Det är inget skimmer, det är inget glitter, men det är något typ av mineralsheen liksom, som jag verkligen tycker om. Superfint. Och sista typ så här pudret till ansiktet, eller vad man ska säga, är illuminating powder. De kallar dem inte highlighters, förståeligt, för att jag skulle säga att det här är just vad det är, ett illuminating powder. Alltså det är ett väldigt, väldigt mjukt skimmer. Jag använder samma pensel, bara en annan sida. Det är ett väldigt, väldigt mjukt skimmer. Som återigen här, det är inte direkt glitterkorn eller typ, förstår ni, utan den har bara som en, ja men den här, man ser bara så jävla pigg ut liksom. Man får den här sjukt fina lystern i huden som inte är överdriven. Jag gillar överdriven ibland, don't get me wrong, men ja ni förstår, man får bara den här schyssta glöden i huden som jag tror att väldigt många skulle tycka om. Det här är färgen Tilda och jag gillar den. Jag önskar att jag hade en lite mer champagnevariant, men jag har inte tittat på i affären på ett litet tag, så jag ska nog kika in det nästa gång jag beställer något från Idun eller så. Skulle vilja ha en, den här är jättefin till exempel till det blåa och så, men om jag har en lite varmare look på mig, då, ja, då tycker jag att jag ser lite askig ut. Very pretty, don't you think? Vi ska köra lite setting spray nu.
Och det här, det är ju här liksom förändringen började ske hos Idun Minerals. När de släppte den här, vad kan det vara, jag gissar nu bara, jag tar det ur röven. 2 år sedan, vi säger 2 år sedan, så släppte de setting sprayen. Svinbra setting spray, för fantastiskt fin förvaktning, superfin mist och gör ett fantastiskt jobb att hålla sminket på plats. Det här är också en av få setting sprays som jag har testat nytt senaste åren. Oj då, vad har jag lagt min fjäderboa, tänkte jag säga. Jag behöver väl ingen fjäderboa idag, men jag skulle vilja ha min... Ja, den är här någonstans. Det här är en setting spray som inte bara funkar otroligt otroligt bra, den är också otroligt otroligt snygg. Relativt prisvärd, absolut. Idun Minerals är inte billigt på något vis, men det är inte heller dyrt tycker jag. Men det är en av de nyaste setting sprayen som jag har testat, alltså då säger vi verkligen 2-3 år sedan, som jag kan använda typ varje dag utan att det torkar ut min hud. En setting spray har ofta alkohol och sådär i sig. Jag vet faktiskt inte om den här har det. Det lär den ju ha, tänker jag. Nej, kanske inte. Men det är väldigt sällan en setting spray inte torkar ut min hud om jag använder den varje dag. Men jag har använt flera flaskor av Idun Minerals de senaste åren och den gör inte det alls. Jättetrevlig setting spray, superfin mist, bra på alla sätt och vis egentligen. Så jag borde använda den mer. Jag vet egentligen inte varför en del produkter tycker jag så mycket om, men så blir det inte en favorit. Jag kan inte svara på varför det blir så. Men det blir så med en del produkter. Det är en absolut, jag tror att den var en årsfavorit bland annat det året som jag den kom och sådär. Så jag gillar den verkligen, det är bara inte en all time favorit, men den är svinbra. Shit alltså, I'm looking fire idag om jag får säga så själv. Nu ska vi då köra läppar och givetvis så blänger jag här framför mig och tänker: vilken, vart är läpppennan? Och den är inte här någonstans, så ge mig en sekund så måste jag hitta den. Okej, läpppennorna har jag pratat nyligen här om på min YouTube-kanal för att de har kommit i nya färger. Formulan på Iduns läpppennor är fantastiska. Det är en gelformula som är väldigt, väldigt krämig, väldigt, väldigt pigmenterad och sen torkar den ner, precis som eyelinern. Och det här är en av de nyare färgerna. Jag har använt Ingrid väldigt mycket, det finns också en som heter Margareta, fast med H, ja. Jättefin, men den här som heter Lena tror jag kommer passa bäst till den här looken. Jag bara gissar. På den här pennan, det är alltså en gel, alltså man skruvar upp och ner. På den här sidan då så är det också en liten pennvässare som man kan ta och vässa om den blir trubbig. Och sen längst ut så är det en liten sån här, jag vet inte, gummisnuttig som man kan blända läpppennan lite med. Jag gillar den inte alls, gummisnutten. Den bländar inte ett skit, jag gillar att föredra att använda en pensel. Så nu kommer jag att jag ska inte blända ett skit nu ska du lägga på läpppennan, Margareta. Och det här är alltså i färgen Lena. Otroligt fin rosa. Måste jag säga. Very, very pretty. Som sagt, jag har inte använt just den här färgen innan. Det är alltså Lena 307. Fin formula som tusan alltså. Jag kan inte, I can't stress that enough. Hur fin formula det är. En liten penna av valfritt slag. Nej, en liten pensel i valfritt slag. Som jag bländar den här lite grann med. Och det är bara för att jag vill ha ett litet mjukare intryck. Läppstift finns i flera stycken olika formula, men den här matta läppstiftsformulan, de ser för övrigt ut så här, de är så himla fina. Dock måste jag känna att jag tycker att det här är lite roligt, för att det här tycker jag ibland kan bli lite fel i ett märke. Och jag säger inte nödvändigtvis att jag tycker att det är fel här, men jag tycker att det är intressant. Här ser ni då, här har man valt en typ av färg, det här mörkröda. Väldigt sexigt, väldigt nice, också väldigt tydligt. En brandfärg för ett brand. Och sen har ju Idun onekligen valt det här beige. Och jag tycker att den här kombinationen liksom, det här känns fortfarande som en brand identity, alltså brand identity liksom. Du vet, de har använt det beige här på, kanske skulle vi haft något lite rött på kanske loggan eller något, så hade det tidat ihop ännu mer. Men, och jag förstår till exempel här som blir lippelixiret som vi ska använda om en stund. Här är liksom färgen på själva innehållet och sen är korken det här beige. Och sen så har de så här, förstår ni? Här har vi en tredje variabel som är så här cool och färgglad och det händer mycket. Och helt plötsligt så passar det inte in i brandidentiteten så himla mycket. Jag kan säga det att varje gång jag har använt ett läppstift från Idun Minerals, och då menar jag varje gång och det är många, så är det någon som säger bara, vad är det ifrån? Jag bara, det är Idun. Och de bara, ha, det ser inte ut som Idun eller något i den liksom stilen. Och
Jag kan inte säga, alltså jag vet inte, de kanske har en tanke bakom det, kanske kommer också mer produkter med den här typen av grej. Men då tycker jag att om de hade valt det här, då hade jag velat ha det på typ läpphänderna också, kanske på läppelixiren också, du vet, så att det blir enhetligt. Men de här sticker ut ganska mycket ifrån liksom resten. Med det sagt så är det här färgen 101 hjortron och det här är en ganska ljusrosa. Och det jag kan göra är att jag lägger lite i mitten av läppen och bländar ut. Det här är en så fin formula. Innehållet på läppstiftet, så fint. Alltså formulan är superfin. Skulle använda mycket mycket mer. De har en röd shade som heter jordgubb. Wow. Alltså wow, den är så himla fin. Den här läppen blev ju inte så himla chikulucko. Jag kan säga det att när jag spelade in den här videon sist, eftersom jag redan har gjort det, då använde jag den andra färgen som heter Tilde. Heter den Tilde? Nej förlåt, Ingrid. Som är väldigt brun. Och det här blev mycket bättre tycker jag, mycket mjukare. I like that. Men jag ska också lägga min bästa läppprodukt. Alltså jag tycker verkligen att Idun Minerals kan läppprodukter. Men det här är liksom, innan alla läppoljor släpptes så släpptes de här. Och det här är allt jag gillar i en läppolja. Det här är deras Oil Infused Tinted Lip Elixir. Det här är i färgen Linnea. Och det här är med SPF. Jag måste bara kolla, tyvärr så börjar min tub att bli hella dålig. Om ni såg mina rensa sminkvideor så vet ni att jag faktiskt rensade ut de här. För att jag har haft dem sedan lansering. Två utav färgerna var nästan slut. Jag ska bara torka av den här lite. Två utav färgerna var nästan slut. Men oavsett så har jag haft dem sedan lansering och de började lukta lite lite unket. Den här var den som kändes fräschast. Jag tror att det är för att det är den här jag använt mest. Jag kan ha köpt den här efter lansering liksom. Men det är väldigt, väldigt sällan som jag tar slut på läppprodukter. Hur som helst så är det här pigmenterade läppglans och läppoljshybrider. Alltså, älskar så mycket från Idun Minerals. Snacka om underskattat märke. Men hörni, jag ska bara snabbt gå och blåsa ut mitt hår och filma min lilla recension med Airstraighten. Glöm inte bort att kika på den på YouTube om ni är intresserade. Och sen så ska vi bara sammanfatta den här videon när jag är klar med håret. Det är sällan som ni ser mig i en tvär platt frisyr. Men jag har alltså recenserat nu Airstraighten ifrån Dyson. Så vill ni se den videon så finns den redan på YouTube. Vad ska vi säga om Idun då? Jag älskar Idun. Jag tycker att det är ett så himla trevligt och bra märke. Alltså jag tycker att den här looken blev jättefin och jag, nej men alltså jag gillar Idun, alltså verkligen mycket. Och jag tycker att det är värt att kika, jag tycker att de har dödat det på senaste med sina släpp och det ska bli så kul att se vad de hittar på i framtiden. Tack för att ni kikade idag, glöm inte bort att lämna en kommentar här under, det betyder otroligt mycket för mig. Och ju mer engagemang ni lämnar, trycker på prenumerationsknappen, trycker på tummen upp, lämnar en kommentar, desto mer video kan jag och har råd att göra. Tack för att ni tittade idag och om ni är sugna på någon av produkterna så har jag länkat dem nedanför. Mm.